Hallå igen. Dags att avsluta en otroligt hektisk sporthelg. Ni har säkert tänkt med på bloggen och här och på hemsidan. Det har varit fantastiskt roligt. Många mil i bil. 85 mil tur ut till Malmö. Ja, väldigt kul. Jag vet inte vart jag ska börja någonstans i den här sammanfattningen. Men, jag träffade Roffe Raggaren på Norra IP, Rolf Andersson, idag. Han undrar vad det är i Tintin-muggen här som jag dricker i de här epilogerna. Men ja, det är väl droger man behöver helt enkelt. Koffein, kaffe. Utan det så stannar en sportjournalist. I alla fall den här sportjournalisten som ni ser här. Jag tänkte börja med en liten rolig bild som jag tog. Här har vi Björn Kjervin som ger mig en blick här. Han ser inte så arg ut ändå, men jag står och plåtar det där i slutminuterna. Jag är väl Majf är lite besvikna. 1-3. Ni ser Tobias Hedberg tar på sig jackan där. Björn Kjervin, han undrar kanske vad jag håller på med när jag plåtar. Robin Bornhav äter banan. Pia Johansson, Oskar Hermansson, Renato Racco står väl där på den bilden. En annan när Björn blickar ut över planen kommer i papperstidningen imorgon. Så. Ja, det var ju för mig skulle jag vara i Malmö, Rosengårds IP. Ni får läsa mycket imorgon i papperstidningen, ni har läst och sett mycket på bloggen också. Ja, Majf gjorde inte bort sig som jag har sagt till många, men Rosengård var bättre helt enkelt. Framförallt spelade de väldigt fysiskt och Majf, visst man kan klaga på domaren att domaren inte gav Majf tillräckligt när de blev överkörda, men det är väl den här tuffa spelet som är i högre divisioner. Riktigt, de låg ner en efter en och föll de som furu Majf-spelarna. Ja, det blir nog att stå upp i fortsättningen. Men det var rätt mycket konstiga resultat i den här serien. Så jag tror lite att alla slår alla. Det var väl Sleipner vann, Sylvia förlorade. Det var ju lite konstigt med Norrköpingslagen. Sen Örgryte förlorade. Ja, det var nog mer lag som tappade poäng. Ja, det var lite bakvända resultat i premiäromgången. Vilket kan vara bra för Majf eftersom Majf förlorade nu då. Sen vet man ju inte om det är positivt att Örgryte förlorar eller inte. Antingen är Örgryte dålig och Majf har segerchans, eller så underpresterar Örgryte och kommer att vara väldigt revanschsugna på idrottsparken. Så det får vi väl se på måndag, annan påsk där vad det betyder inför andra omgången. Men det är nog viktigt för Majf att inte halka efter i alla fall, att man börjar plocka lite poäng och någon Norrby borta efter Örgryte-matchen där. Så. Men jag tycker man såg mycket positivt. Pia Johansson gjorde en bra insats framförallt. Det var nog svårt att välja för Björn Kjervin där mellan Arsim Gashi och han. Arsim Gashi spelade sista halvtimmen på den positionen och Pierre första timmen. Framförallt väldigt många bra väggspel tyckte jag. Ni såg på filmen 1-1 målet när Alessine Camara och Pierre samspelade. Det var riktigt snyggt, hög kvalitet. Men framförallt snabbheten var det väl som Majf var duktiga på. Bornhav, Frigg Johansson, Alessine Camara. Backlinjen var varken bra eller dålig, ska jag väl säga. Jämnt skägg, sådär. Rickard Göpe är riktigt bra. Ja, mer från Malmö. Ni såg väldigt stort grattis återigen till Jonas Pettersson. Det var ju fantastisk final. Jag hörde den på radion då, samtidigt som jag skrev om Majf där. Ni såg väl på filmen. Han visste väl inte vad han skulle känna riktigt. Svensk mästare för första gången. Men jag har hört det förut där, att man känner en tomhet. Man vill bara stänga in sitt rum och liksom vara med sig själv. Det är väl så, men jag tror det blev en ganska skaplig. Jag var ju lite på minglet innan guldbanketten kan man säga. Eller guldbanketten hade väl börjat delvis. Det är kul för innebandy att man har den där festen också. Med att det är 10 000 liksom åskådare. Eller var väl 8,5 på damfinalen och 11 på herrfinalen. Tagit efter bandyn och handbollen gjort också. Jag tycker det är rätt en enda final i hela sporten. Alla kan åka ner en helg och man har seminarier, man samlas och har det som en jätteavslutning på säsongen. Sen har jag pratat lite på jobbet med kollega Agge här om Johan Råsbrink, Linköpingsdomaren, som faktiskt måste hyllas för att våga ta det beslutet som var rätt då, det här, när Varbergsspelaren drog bollen bakåt. Och det var inte rätt att se, men att döma bort det målet som Varbergsspelaren gjorde. Det är nog lätt för en domare i det utsatta läget att smita undan och kanske säga att han inte såg bakåtdragningen. Men eloge till Råsbrink som var väl en av planens bästa insatser eller i finalen där. Ja, vad kan man säga annars? Fotbollshelgen. Jag tror LFC vann väl borta mot Itex om jag inte såg fel. Och sen IFK Norrköping vann borta mot Trelleborg. Åtvid vann igår hemma mot Kvidning utan att imponera. 4-0, jag träffade Erik Moberg på Norra IP förut.
idag. Så Åtvid ser ju ruskigt starka ut, måste man säga. Man pulveriserar 6 poäng efter 2 omgångar utan att kanske ha sitt bästa spel. Men så det blir nog absolut toppkänning. Sen måste man ha det lilla flytet för att gå hela vägen också. Så det ska jag inte säga att jag tror jag är säker på att Åtvid gör. För det finns många andra bra lag i toppen där. Men det lär bli ju en plats bland de 5 i alla fall för Åtvid. Absolut, det kan man redan nu säga. Annars i Motala-lagen, Maj förlorade. Boren fick en tursen poäng. Det har ni hört och läst om förut. LSV klart sämre än Östergötland Båva och Älvsjö, som hade ganska namnkunnigt lag nu, kunde mönstra ett ganska bra lag med hjälp av Majs spelare. Och sen ja, nyförvärven här, och Andreas Nilsson, Thomas Johansson på mitten och Emil Hjort, Renato Rack och Johan Schelin, Per Janestedt. En ganska meriterat lag man kunde mönstra, men ändå var Östergötland, tycker jag, att det var en säker seger. Jag var lite besviken på LSV. Så ja, de här, jag skrev det i den sportpanelen också. Jag tror det kan bli svårt för alla de här 3 lagen den här säsongen. Så det blir nog nedre halvan för allihop. Bowlingen, de 2 lägen, Tempin och Tim Baltas farmalag, förlorar ju i skiljeserier, så det var lite tungt. Blir kvar i 3 respektive 2 där, men däremot Tim Baltas duktiga, snudd på elitserieklassmässiga herrlag är ju uppe ur källaren igen. 1 har man ju varit fullständigt överlägsen, och det var man i det kvalet mot Avans också. Krossade fullständigt det här Katrineholmslaget i Eskilstuna och är tillbaka i Allsvenskan. Och det är ju, och i Allsvenskan ska ju Palsa vara, och snarare ska man ju nosa på elitseriekval. Man ska ju inte hålla på i nere i 1 och så här. Det var ju en tillfällig miss förra säsongen. Så bowlingen är stark mot alla, så jag, och Per Antti är duktig också. Så nu gäller det bara att man kommer med i det här idéprogrammet och får en ny hall, eller i alla fall kan rusta upp den gamla. Så för det, man är imponerad, det är otrolig samhörighet och alltid mycket folk nere i bowlinghallen, och alla håller ihop i sporten på något sätt. Ja, bowling är en av de stora, starka sporterna i Motala, känns som faktiskt. Jag vet inte om ni läste på min Facebook-sida med ECB, men jag skrev där. Ja, direkt efter Malmö så åkte jag ner och träffade IFK Motalas bandylag. Jag hade ju någon form av internfest, de ringde mig och ville att jag skulle komma ner och dra loket, och det fick man göra. Till folkets jubel direkt när jag kom hem från Malmö. Så 10 över 1 står jag väl på scenen. Olle Karlgren, Motala Gnagaren, spelade lite elgitarr till. Det var starkt att kunna. Han har väl hört loket en del mycket, men han kompade mig och så spelade gitarr, i akustisk gitarr. Det var kul att träffa IFK-laget. Johan Thorsson, Olle Nordlund, Hampus Nilsson och Oskar Davidsson och gänget. Ett glatt gäng det där. De får väl passa på att partaja lite nu när det är lite off-season. Sen fick jag höra lite rykten, men sen hörde jag att det inte var så så mycket med dem. Jag hörde där på Hugo att Ted Wiklund skulle vara på gång till IFK, men sen ringde jag Per Bäckne och han hade tydligen gett beskedet till IFK att stanna i Baltic. Det var han som drog när Ola Fredriksson fick sparken, så drog han in från Baltic direkt. Men nu skulle enligt Per Bäckne ska han vara kvar i Baltic ändå. Sen Hugo Johansson från Unik i Uppsala som varit och tränat med IFK, han var på gång också, skulle enligt vad det sades. Men han har tydligen kommit att spela i Finspång istället i norra Allsvenskan då. Men vad jag hörde det som enligt Per Bäckne stämde då, det var Johan Malmqvist och Lukas Persson och David Brodén hoppas IFK på. David Brodén ska man träffa nu när Brodén kommer hem i påsk, och sen Lukas Persson och Malmqvist hoppas man på. Jag tänkte jag skulle ringa de där grabbarna. Jag ska se. Lukas Persson svara. Se hur hett det är att flytta hem. Hem. Det är möjligt att han sover, kör Axel, så är han ute och tränar eller någonting. Kan inte ta emot ditt samtal just nu. Nu ringer Johan Malmqvist då. Se om kan bli någon flytt från Lidköping tillbaka till Motala. Ni vet ju att Johan Malmqvist.
Hej Johan, Jens Boljes här. Tja. Tjena, tjena. Väckte jag dig eller? Nej, jag sitter och tittar på TV. Ja, ja. Ja, du är med direkt i sportbloggen här nu, så jag tänkte bara höra. Enligt IFK hoppas ganska mycket på att du ska komma tillbaks till Motala här. Jag tänkte höra hur du... Hur gör du? Ja. Vad, hur är det? Vad har du för alternativ till nästa säsong då? Är det? Det är väl några elitserialternativ och några allsvenska alternativ, men det är mycket som ska styras med innan upp och klart. Ja. Så det är en handfull klubbar som är aktuellt eller? Ja, det är väl tre stycken som är mer aktuella än de andra. Är det Alesurt, IFK och något mer då? Nej, du lämnar Alesurte. Vad sa du? Du lämnar Alesurte alltså? Som det ser ut, ja. Vad är det för fler klubbar än IFK då? Kan du avslöja? Jag kan inte avslöja. Vad är det som lockar eller vad är det som talar för Motala då? Hur är de heta? Är de med i matchen bra eller? Ja, de är bra med i matchen. Det är väl laget och det finns en god chans att gå upp där kanske redan i år. Ja. Samtidigt som jag känner... De flesta i laget, samtidigt. Är det jobb som måste fixas och så, eller? Din tjej trivdes väl i Motala, vad jag förstår? När ni bodde där förra gången? Ja, jo då. Och det mesta är redan fixat egentligen. Det är väl bara att jag ska försöka lösa allt annat. Vad menar du, mesta är fixat med jobb och så, eller? I Motala? Ja, det mesta av sånt är fixat. Jaha. Jaha. När ska du lämna besked då? Förhoppningsvis nästa vecka. Ja. Kan du säga att det lutar åt Motala eller så? Eller? Jag kan inte säga att det lutar åt Motala, men vi får ringa till Per. Så ja. Får han säga vidare. Ja, ja. Ja. Ja, men jag hoppas du kommer tillbaka i alla fall. Du var ju... otroligt bra då när ni gick till kvartsfinal med Grönberg vid rodret och sådär. Ja, precis. Jo, men det var tre bra säsonger. Ja. Ja, men det är gott. Vi får höra så vidare då, men då får du kolla vidare på TV så hörs vi vidare. Jättebra. Ja, ha det gott. Tack. Okej, okay, hej. Ja, fick tag på Johan Malmqvist. Det verkar ju ganska nära ändå med Motala om man hör på det samtalet så. Men ja, vi hörs vidare i veckan helt enkelt. Ha det bra, hej.